En reklamkampanj som pekar ut kända svenskar som nazister har dykt upp bland annat på busskurer runt om i den ryska huvudstaden Moskva. Det här är något som svenska utrikesdepartementet bekräftar att det har skett, och vidare har de skickat ut detta skriftliga uttalande. Citat, vi har inte för avsikt att gå in i en offentlig polemik med den ryska organisationen. Vår seger som uppges ligga bakom affischerna. I Ryssland använder man sig återkommande av beskyllningar om nazism mot länder och individer som riktar befogad kritik mot Rysslands agerande. Slutcitat, svenska UD. Alltså, här ser vi de aktuella affischerna som sprids inte minst i sociala medier nu då. Det är citat av Astrid Lindgren, Ingmar Bergman, Ingvar Kamprad och Gustav den sjätte Adolf som låter på Gustav den femte Adolf, förlåt, som låter påskina att de varit nazister. Och det handlar ju bland annat då, förstås är ju detta kopplat till kriget i Ukraina, där man ju påstår att styret där också är nazister. Hela den ryska kampanjen i Ukraina går ju ut på, säger man officiellt, att man ska avnazifiera Ukraina. Och då med tanke på Sverige och för den delen Finland och andra länders agerande så skickar man ut nu den här då kampanjen bland annat på busskurer runt om i Moskva. Vi har med oss Patrik Oksanen nu, journalist, författare med mera. Först din reaktion då på den här reklamkampanjen i Moskva riktat mot kända svenskar. Ja, det här är ju en kampanj i ett mönster och i en narrativ som vi känner igen från rysk propaganda. Ryssland har i ett dussintal år utmålat omvärlden och grannländer som nazistiska. Det som däremot sticker ut i den här kampanjen, det är ju då att den är riktad mot Sverige. Den är så pass tydlig, den dyker upp då som affischer i busskurer. Tidigare har vi sett nazistanklagelser i olika typer av, så att säga, virtuell propaganda eller nätskrifter och annat. Men det här är en milstolpe. Och varför tror du att man gör så här då? Ja, det är ju svårt att inte koppla det här till den svenska processen, den svenska och finländska processen att söka NATO-medlemskap och den diskussion som är i Sverige, och att Ryssland då passar på att måla upp en fiendebild av Sverige gentemot befolkningen i Moskva. Och vi ska ju komma ihåg att det här riktar sig mot några väldigt populära företeelser för Moskvaborna. Ikea, jättepopulärt i Ryssland, nu stängt. Och sen Astrid Lindgren och hennes barnböcker, särskilt Karlsson på taket, är ju varmt uppskattat i Ryssland. Ja, men ska vi säga också, det finns många som har ett mörkt förflutet, och en del av de här kända svenskarna har ju funnits nazikopplingar till. Ingmar Bergman skriver till exempel i sin egen självbiografi att han länge hyllade Hitler, för att ta ett exempel då. Men hur ska man se på den här retoriken, att man riktar in sig just på detta? Ja, om vi först tar vad man gör, så är det ju som så att man tar några korn av sanning, som i fallet med Ingmar Bergman till exempel, och så vrider man till det många, många, många varv, och sen så slänger man in någonting som absolut inte har med det att göra, Astrid Lindgren, för att skapa den här propagandan. Och det är ju ett sätt då som Ryssland använder sig av för att, ja, demoniseras de som är kritiska mot Ryssland och som står i vägen för ryska intressen. Och det här riktade sig på 10-talet mot Baltikum och Ukraina i stor omfattning och la grunden för det narrativ och den berättelse vi ser nu Putin-regimen har mot Ukraina, att det landet ska inom citationstecken avnazifieras. Så att det här är någonting som har blivit Putin-regimens kännetecken i propagandan. Har det någon betydelse då? Det har ju en betydelse i det att det här mobiliserar det ryska folket kring en fiendebild och bygger lojalitet då mot staten och bygger då känslan av att Ryssland är omringat av ondsinta makter, precis som man stred för sitt liv i det stora fosterländska kriget, inom citationstecken då, den mest glorifierade epoken i rysk / sovjetisk historia under Putin-regimen. Det är ju den här andra världskrigskulten har ju Putin lyft fram, där man rehabiliterar till exempel Molotov och Stalin
på ett sätt som är ganska motbjudande. Vi har ju den här djävulspakten i augusti 39 mellan Hitlers Tyskland och Stalins Sovjetunionen som startar andra världskriget till exempel. Där bränder man och vrider historien. Men effekten hos oss, den blir nog kontraproduktiv. Vi blir rätt förbannade när man smutskastar Astrid Lindgren, så att jag tror att för svenskt vidkommande, och den är inte riktad direkt mot Sverige heller, men så blir det kontraproduktivt. Det är kanske mest det för hemmapubliken då, så att säga. Men vi hörde ju UD då som svarar på detta, att de är medvetna om det, och man säger att de inte kommer gå i polemik då med den ryska regimen. Men finns det något sätt att möta sån här, ska vi kalla det, propaganda? Finns det något sätt att gå emot detta? Ska man ens göra det? Ja, men alltså det är viktigt att vi lyfter upp och ser vad det är som pågår, att vi förstår mekanismerna och att vi inte blir lurade och börja tro på det här. Så därför så är det viktigt att lyfta upp det och prata om det och lyfta upp metodiken som ligger bakom och varför man gör det här. Det är ett sätt att immunisera oss själva och vår befolkning. Sen är det svårare att nå det ryska folket. Ryssland har ju nu stängt ner all oberoende press. Vi ser ett hårt fall i Ryssland när det gäller den fria pressen och den möjligheten att nå medborgarna. Så att där blir det ju svårare och svårare att få fram en annan bild. Det betyder inte att vi inte ska försöka och fortsätta och arbeta med det. Men där blir det svårare att få att motarbeta det här. Till sist då, är det här någonting som vi kommer se mer av, tror du, med tanke på världsläge och den svenska rörelsen riktning NATO? Absolut. Vi kommer att se mer av olika typer av intimideringar, markeringar. Vi har ju sett kränkning av svenskt luftrum. Vi kan förvänta oss mer av den varan och cyberattacker och den här typen av påverkansattacker. När det gäller Finland så har ju Ryssland hotat att säga upp avtalet med om Saimakanal till exempel. Så att vi kan räkna med att mycket mer kommer att hända. Och då gäller det att ha ett kallt, kyligt förhållningssätt till det och vara medveten om varför det sker och inte bli meddragen eller lurad i det.